Hej allihopa! Hej hej! Idag är vi tillbaka igen. Jag är i vecka 36. Som jag sa förra veckan så ska vi packa BB-väskan. Dock så kommer jag inte packa den här, men vi har en lista. Och han har gjort sin egna lista som vi ska höra först, så får vi jämföra lite det han tror man ska ha med sig och med listan på Libro. Jag ser redan nu att hans lista är väldigt, väldigt kort. Så det är allt jag tyckte att man behöver med. Den är inte så lång. Ni kan hitta BB, en lista på Libro. Det är en lista på vad de tycker man kan ha i förlossningsväska. Man ska. Ja, man ska ha. Eller det man känner att man behöver. Och den ser ut så här. Så lång är den. Och då är det till mamma, barn och pappa. Men du kanske bara tänkte barn. Nej, jo. Men i alla fall, så den är väldigt lång så här. Jag har den på mobilen. Och hans är... Okej, men hallå, men du får säga din. Och sen så läser jag upp den här. De sakerna jag tyckte att man ska ha i BB-väskan är blöjor. Mm. Alltså ganska många blöjor. Man ska ha en sån här en nappflaska. De här för nyfödda, de här, vad heter det, som är nippelformade lock. Ja, alltså för nyfödda. Och sen vi ska ha med oss såna här små leksaker. Jag såg att det stod där någonstans, någon liten, man ska ha med sig en, vad heter det? Gosedjur. Ja, exakt. Okej. Okay. Så det är samma, man kan tänka, små leksaker, det är samma sak. Och sen man ska ha med sig pyjamas och bodys, alltså kläder till bebisen. Men jag tror inte vi ska använda typ någon klänning. Vi ska ju ha bodys och såna här enkla grejer. Nummer 5 är handdukar. Alltså de kommer behövas kanske när vi duschar dem eller när vi tvättar dem. Hur ska man tvätta dem i sjukhuset? Ska vi gå in på toa där? Nej, vet det? Under planen. De badar dem. Men vi kanske behöver bada dem igen oss. När vi kommer hem kanske? Okej, ja, men vi kan spara dem. Vi kan ha dem med oss. Man vet aldrig. Men okej, ja. Ja, och sen man ska ha med sig såna här små dreglisar. Alltså, ja. Ja, okej. Ja, men det var min sex på hemlista. Du vet att det var mycket, mycket värre än vad jag trodde. Jag trodde du skulle ha... lite fler saker som var det. Det mesta ska man inte ha med sig där. Va? Okej, jag kan säga vad som är rätt enligt mig. Alltså vad jag har tänkt att ha med oss. Blöjor kommer jag med oss. Jag kommer ta med den vi fick i startboxen. Från Libro. Jag kommer ta med första gosedjur. Ett litet gosedjur. Så små leksaker. Alltså ett litet gosedjur. Vi ska ta med den boxningshandskar. Den där små. Från Alban. Varför det? Vi ska ha dem. Hon kan leka med. Ska man inte ha en nappflaska med sig? Nej, för att hon kommer inte börja med nappflaska förrän hon kan amma. Och hon ska lära sig att amma först. Hur ska man lära sig amma? Pyjamas och bodys, det ska vara med oss. Ja. Alltså kläder. Ja. Handdukar, nej. Det ska vi, de har det där. Okej, men dreglisar. Alltså, vi kan ju ta med en. Ja, men exakt, då hade jag allt rätt. Dock så, nu ser jag att du bara har tänkt på bebis. Ska jag bara läsa upp för bebis då? Jo, ta bara bebis. Jag tar bara bebis. Jag tar bara bebis eftersom han inte hade skrivit till oss. Kläder, blöjor som du sa. Och parfymerad babyolja, så babyolja. Första nallen, napp, bilbarnsskydd och en filt. Så det är inte så mycket saker man ska ha till en nyfödd. Men bilbarnsskydd? Ja, det. Alltså bilbarnstol, alltså baby. Aha, ja, men det ska vi ha med oss. Ja, och sen är det bara så allmänt så att vi behöver lite kläder, typ högtalare har jag hört att många vill ha med sig. För oss? Varför? Baby, vi har lyssna iPhone, vi båda har iPhone XS Max. Det fanns som är högtalare. De låter mycket. Nej, men många säger att de gillar att ha det när de samtidigt. Samtidigt de tar luftgas, va? Och sen... typ dator och sånt. Ja, men så att man kan och snacks är jättestort. Ja, men man kan köpa snacks. Så jag menar, vi ska inte vara där i halvtimme, en timme. Nej, men jag har fixat alla barnsaker
Så... Ska du fixa snacksen också? Det står hur man faktiskt gör, hur man gör. Partnern snacks. Till mig eller? Till oss båda. I alla fall. Vem står det partnern? För att det är ju antagligen, jag kanske inte ens vill äta under. Ja men bra. Mer för mig. Så mobil, laddare. Vad är det? Vi har Bernards föräldrars hund här. Eller Bernards hund. Jag ska visa den där lilla pasta. Ja, det är så excited. Där var man då. Vet du vad jag tänkte ha med mig? Jag vill ha morgonrock och mina tofflor. Jag måste ha snus med mig alltså. Jag måste köpa två, tre dosor. Baby, det finns ju en pressbyrå på. Okej, okay, bra. Men så det tänkte vi ha. Baby, hur har jag mått i veckan då? Jag har mått ganska illa faktiskt. Eller, ja, du har mått illa hela tiden så har du klagat och bara, ja, jag orkar inte mer. Eller du har fått, vad heter det? Såna här förverkar. Eller ja. Vad heter de? Förverkar. Jo, men det är för att hon trycker sig ner och försöker find the way out. Hon fixerade ju sig med huvudet väldigt tidigt, så hon la sig med huvudet rätt. Men nu börjar hon liksom fixera sig ännu mer nedåt. Så det har börjat kännas. Och sen så idag så kan jag säga att jag orkar inte ens gå upp. Jag är helt slut. Oavsett hur mycket jag än sover, oavsett vad jag gör, om jag inte gör någonting, så känns det som att jag inte har sovit på en månad. Ja, det har man märkt. Fast jag sover också dåligt. Ja, dåligt. Du får hela platsen i sängen, baby. Om jag ens tar halva sängen, då blir han arg och bara, vem tror du är? Varför tar du så mycket plats utav hela sängen? Men alltså, du ligger konstigt. Jag ligger helt rakt. Nej. Du ligger på nu mig. Nu ljuger du, alltså din näsa, kolla vad stor den blir. Du ligger typ så här snett, alltid. Och sen du knuffar mig med dina ben, du hämtar några armbågar i mitt huvud. Åh, vilken lögnare. Du vill inte att dina fans ska veta det. Hur känns det då? Hon kan komma där som helst. Det känns bra. Jag menar, man vill bara att hon ska komma fort. Ja, tiden går långsamt ändå. Nu är vi trötta. Nu vill vi ha henne här. En sak som står i listan som du måste höra, som partnern ska ha med sig. Mm. Det står att du ska ha med dig ett glatt humör, tålamod och mycket kärlek. Ja, såklart. Det kommer jag ha. Till mig eller till båda? Jo, såklart. Hur känns det då? Ja, det känns. Vi sa ju nyss. Nej, jag menar så här, hur känns det så här att du fick alla fel? Jag fick inte alla fel. Jag förstår inte vad du säger för att du fick inte alla fel. Okej, men du fick alltså, typ två rätt. Nej! Ditt papper jag är... Jag fick fyra rätt. Jag kan hämta pappret nu. Stänga. Kolla, jag sa blöjor. Jag sa nappflaska som man ska inte ha. Leksaker. Det där första mannen av. Pyjamas och bodys. Kläder. Inte handdukar. Dreglisar. Fyra. Men dreglisar, ja. Jo, man ska ha det alltså. Alltså jag vet inte om bebisar dreglar så mycket. Tror du de gör det? Alltså när de är små. Vi frågar inte med oss. Det är du som kan om bebisar. Det är dags för han att börja läsa på Libro. Ja. Nej, men jag läser ju, men jag förstår inte så mycket alltså. Okej. Okay. Det här fick bli en väldigt all over the place video. Men du är trött, jag är trött. Tack för att ni lyssnade på oss och våra planer och vad det nu var att vi pratade om. Och vi önskar er att ha det bra. Mannen, det är du som måste stänga av det här. Vi älskar er att ha det bra. Varför jag inte visade när jag packar är för att det mesta tror jag inte jag kommer packa förrän jag ska föda. Baby, du måste packa dem för att... Nej, men bebisakerna har jag. Aha, okay. Så i värsta fall så åker jag utan sak så får någon komma med det. Men så det är därför. Men vi får ha en jättebra vecka. Så ses vi nästa vecka.
Ni får jättegärna skriva vad ni vill se, för att nu har jag fått lite... lack of ideas. Ja, nu har jag inga idéer. Nu väntar jag bara. Nu får vi gärna komma. Men vi ses nästa vecka. Hej då!